Tjenare. Hej. Tjenare. Vad heter du? Mitt namn är Johan. Johan. Bergqvist. Bergqvist. Från? Från Kina, eller Falköping. Då är det en sak som återstår att testa, och det är faktiskt din sångröst. Det är jag här för, ja, precis. Vad ska du sjunga idag, Johan? Jag ska sjunga Summertime med Ella Fitzgerald, tänkte jag. I min tappning. Okej, varsågod. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's... Johan, du kan sjunga, men den här låten är så otroligt gammal och söndersjungen. Och när du gör det nu som en ung kille så blir det musikal på en gång, och det vill vi inte se. Så därför stanna det här och nu och ge dig chans att sjunga något annat för att se vad det går för. Yeah, girl, you're shining like a Fifth Avenue diamond. And they don't make you like they used to. You're never going out of style. Ooh, pretty baby, this world might have gone crazy. The way you save me, who can blame you? When I just wanna make you smile, I wanna thrill you like Michael. I wanna kiss you like Prince. Let's get it on like Marvin Gaye, like Hathaway. Write a song for you like this. You're over my head, out of my mind. Thinking I was born in the wrong time. One of a kind, living in this world go plastic. Baby, you're so classic. Du sjunger så, du sjunger skitbra. Så safear du. Ja, för det är så enkelt. Det, låter, det känns så enkelt för när du sjunger ut så där. Du bara sjunger lite så står lite bara sjunger. Men vad fan, du måste lite så här komma ut på scenen. Om vi gör slutaudition, då ska du ut och hoppa runt, skrika, sjunga och visa att du är en rock'n'roll kille. Jag börjar en röstning och jag säger absolut ja, för jag vill ge dig en chans att kunna bevisa att du kan utvecklas. Tyvärr, det är för tidigt för dig, och det säger jag om tanken dig, så jag kommer säga nej. Och jag är så här att jag... Nej, Anders. Jag håller med, Bard. Det gör jag faktiskt på. Men du kan ju inte, alltså på riktigt. Men jag håller med. Jag håller faktiskt mycket mer med dig. Så här, varsågod. Can you feel it? Can you feel it? Okej, lite mer kohonis nu till slut audition, okej? Okay? Det är mig du ska bevisa för. Det är dig. Ja, kämpa hårt nu, ja. Nu får du chansen. Lycka till. Okay.